Hallå alla djurgårdare, Vikegård här, dags att informera lite grann. Vi är på fantastiska Bosön och kör tester här på måndagen. Igår var det match mot Vimmerby, idag är grabbarna här och kör tester. Det är här laget jag pratar om. Varför informerar jag? Jo, för att ni ska vara delaktiga, det har jag sagt. Jag kommer säga varje gång jag kör det här för att vill att ni ska veta lite extra. Bosön på Lidingö, har ni inte varit här innan så åk hit, det är värt en dag. Det finns bra billiga boenden och fantastisk mat, fantastiska möjligheter att träna. Här är vi i Djurgården väldigt ofta, så ofta vi kan, så ofta vi får. Väldigt, väldigt bra. Och som sagt, nu är det är hopp, det är ett hopp, det är tre hopp, det är knäböj, det är bänk. Det är det vi kör och har Djurgården kört sedan början på 90-talet och det mäter vi kontinuerligt. Och sen är det VO2 Max och lite annat smått och gott som körs under veckan också här. Så vi ser att träningen vi gör går åt rätt håll. Det är jätteviktigt. Veckan som var. Dra lite snabbt hur en härlagsvecka kan se ut. Det var ledigt lördag söndag. Sen är det träning med träning, is, träning, fys på måndag. Det är träning, is, träning, fys på tisdag. Det hoppar in i bussen och åker ner till Nybro på tisdag eftermiddag. Komma ner där. Ta in på stadshotellet. Onsdag så är det uppvärmning på morgon. Lite vila och så är det match mot Nybro på kvällen. En tight match där jag tycker försvarsspelet är bra. Jag är riktigt, riktigt nöjd med hur man genomför de matcherna. Det är tuffa, tuffa matcher och man måste vara väldigt, väldigt fokuserad och ha en väldigt hög lägstanivå. Seger på onsdag. Torsdag, träning i Nybro. Sen genomgång powerplay boxplay på kvällen på torsdag kväll. Fredag, värmning. Sen är det buss till Tingsryd. Sen är det match på Tingsryd. Också en tuff, tuff, tuff match som hade slagit både Mora och Västerås. Lyckas genomföra den också med en hög lägstanivå. Bra försvarsspel. Tycker spelarna spelar cyniskt och bra i vissa lägen som man behöver göra. Sen är bussen hem. Kommer hem mitt i natten på fredag. Eller morgon på lördag ska jag säga. Kommer man hem. Träning på lördag. Eller uppvärmning. Mera rörelse på lördagen. Och sen är det då söndagen. Tidig match mot Vimmerby. Inför fantastiska 7000. Tusen tack alla ni som kom dit. Det är helt otroligt. 7000 klockan 2 en söndag. Jättehäftigt. En match där första perioden är riktigt bra, andra perioden är sämre, men tredje perioden är stabil. Så herrlagets vecka är ju så stabil som den kan vara tycker jag, rakt igenom med tre matcher. Det är inget flashigt, men det handlar om att vinna. Det handlar om att göra ett mål mer än motståndaren hela tiden. Och ibland står Löven och Södertälje för motståndet, ibland står någonting annat för motståndet. Det är bara att hitta vägar framåt hela tiden. Övrigt i klubben. Eller vi tar härlaget först. Dick går på is imorgon och kör. Då är han med i träningen. Klasen gnuggar på med sin fys. Kelleher fick en liten smäll på underkroppen och kunde inte spela slutet mot Tingsryd och spelade inte mot Vimmerby. Sen är de borta en liten stund. Linus Eriksson, Viktor Eklund, Anton Frondell och även 08 Viggo Björk och några till killar på juniorlaget. Är uttagna i juniorlandslagen så de är borta den här veckan. Jo, jag glömde säga det. Häftigt också när Keller är skadad. Jag vill titta vilken spelare har varit bäst i juniorlaget den här säsongen. Jo, det har Wilson Björk varit. Wilson Björk på uppkallad. Spelar match mot Leksand på fredagen. Leksand på lördagen. Och sen får han åka tåg hem. Och kliver in och spelar mot Vimmerby på söndagen. Och gör det jättebra. Han är en väldigt, väldigt duktig och skicklig spelare. Fantastiskt stark på pucken. Jag tycker det är häftigt att det inte bara de så kallade namngivna vi har pratat om tidigare, Versell, Frondell och så vidare, utan det kommer många fler spelare. Wilson Björk, väldigt, väldigt duktig spelare. Kul att han gjorde sin tredje match och fick spela 12,5 minut. Och jag är helt säker på att tränarna känner att han kan spela ännu mer, vilket ökar konkurrensen ytterligare. Det är jättebra. Juniorlaget som sagt var leder serien. Det är ingen jättegrej att vinna serien. Jag vinner gärna ett SM-guld, men det viktigaste är att ta fram spelare till herrelaget. Och sen får gärna spelarna spela i NHL också, men framförallt utbilda duktiga hockeyspelare. Det är det som är grejen. Damerna har hittat en höjd. Alla de här grejerna som slank ju näven i början på säsongen, det går rätt håll nu. Nu ligger man under mot Frölunda med 1-0, vinner 2-1. Ligger under mot HV med 2-0, vinner 5-2. Rickard Hornstams gäng och tjejerna har verkligen hittat en och att vara coola i underläge, fortsätta nöta på och vända matcherna. Jättebra gjort av tjejerna. Vad händer idag? Fystester som sagt går för hela gänget. Träning tisdag, onsdag, torsdag. Både fys och is. Sen är herrlaget ledigt fredag, lördag, söndag. Innan man på det på måndag igen. Och sen är det ner till Kalmar onsdag nästa vecka. Och jag hoppas att vi ses på fredag tror jag det är. Om knappt 2 veckor av mot Oskarshamn hemma.
En fjärdedel spela. Det är ingen färdig produkt, varken i herrlaget, juniorlaget eller damlaget. De kommer fortsätta att plocka ihop bitar. Bitar, små bitar hela tiden. Men vi är på rätt väg. Jag tycker herrlaget gör många saker rätt. Men som sagt, nästa fjärdedel finns en hel del att jobba på också där. Och det kommer säkert komma perioder där det går både bättre och sämre. Men hela tiden med ta steg. Det är som det absolut viktigaste. Tusen tack för att ni stöttar oss. Ha en jättehärlig vecka. Och så ses vi förhoppningsvis på Hovet. Hej på er.